Vilket är det största huset du kan köpa med en budget på max 2,5 miljoner kronor? Well, det kommer du få reda på idag. Vi ska nämligen titta på 8 stycken olika hus som alla ligger på en budget under 2,5 miljoner kronor som sagt. Och jag har såklart försökt rota fram de mest unika objekten och de största objekten så att du får så mycket som möjligt för pengarna. Vi har då denna byggnad på Skolgatan 9 i Östra Göinge kommun. 2 miljoner 250 000 får du betala för denna gulliga lilla byggnad, vilket är dagens videos högsta kvadratmeterpris på lite drygt 13 000 kronor. Men vi kommer in i hallen och ni ser ju direkt, kolla vad trevliga fönster det är. Kolla vilken trevlig dörr. Fint golv. Nice, sånt gammalt kakel. I like it. Trevlig trappa med sån, får man mattan till eller följer det liksom med i huset eller måste jag skaffa en egen sån lång jävla matta? Kolla på de här fönstren. Alltså så här. Fan vad fint det är. Visst, det är ju absolut så lite gammelsverige. Lite kyrkligt kanske. Eller herrgård. Jag vet inte riktigt var det är man har den här typen av fönster. Men det är små ekorrar och kottar. Vem fan vill inte ha ekorrar och kottar på sina fönster? I love it. Möjligtvis en lite opraktisk hall. Du har inte direkt någonstans att liksom hänga dina kläder. Och så har inga garderober och sånt. Men den är fin. Den är visuellt trevlig och man kan inte få allt här i världen. Från hallen kommer vi sen in här i vardagsrummet med de här också fantastiska jävla dörrarna eller vad fan det här är för något. Jag vet inte om de har suttit dörrar här i mitten och detta bara är liksom glasrutor eller whatever. Eller om de typ går att skjuta eller något. Jag har faktiskt ingen aning. Men de är otroligt trevliga. Tråkiga tapeter, men det är lätt att göra någonting åt. Vi har en korridor med mycket trä i det. Det är mycket trä. Det är ju även det som inte är trä är i samma färg som träet, så det är ju väldigt brunt. Det som går igenom en tarm in i nästa rum. Tycker dock att det är trevligt. Oh, vi kommer in i köket och här är det också brunt. Alltså, som en kuliss är det ju trevligt, men att bo i... jag vet inte, det är jävligt mycket fläckar här uppe då. Det behöver nog fan mycket fläckar här också. Det behöver nog renoveras, tror jag. Laga mat på den, det hoppas jag inte. Inte elda så för att laga mat. Släng in en liten träklabbe för att kunna koka... koka makaroner, det orkar man ju fan inte göra. Den är lite trevlig, den här skyddsgrejen man har satt upp här. Och det har nu sett trevligt ut när det var nytt. Men det behöver absolut en uppfräschning. Vi har något annat vardagsrum. Oj, vem är det som har bott här? Vad är det här för någonting? Vad är de? Är det något pris eller är det bara pynt? Det ser ut potentiellt som något pris. Finns det någon sån här guldmasken? Finns det? Jag vet inte vad det skulle vara i så fall, men det kanske är de. Jag vet inte. Vi kommer upp en trappa upp och vi har väggmålning. Askungen-motiv, lite oklart. Vi har Prince Charming, en vit häst och din prinsessa Berg. Det känns som att den har bleknat med åren. Den var nog ganska färgstark från början, men jag måste ändå säga att jag gillar även här målade fönster. I do appreciate. Vi har en till väggmålning. Något mer färgstark. Fy fan vad coolt ändå. Det är ju jävligt unikt att ha det så här hemma. Gå runt och känna sig som en liten greve. Men också jävligt coolt, eller? Det är kanske bara jag som gillar gammalt skit, men jag tycker det är fett. Även ganska trevlig färg på vägen faktiskt. Inte ett fan av såna här dörrar. Det här träslaget, det är samma träslag som var där nere i gången och så här. Det är inte det bästa träslaget. Det skriker ju liksom 60-tal, typ. Ja, men på tal om saker som inte har renoverats på X antal år så har vi även det här badrummet. Yikes. Det är unikt är det. Det är absolut unikt. Ja, det har ju känslan av dåligt hotell utomlands kanske. Men kan du tycka att den är ju skarrig nu. Alltså, allting är ganska skarrigt och slitet. Men det var nog, alltså den här vasken var nog ganska trevlig när den var ny. Jag tycker ändå om den på någon jävla anledning. Jag önskar att det var en matchande toalett. Men ja, det röda, jag är tveksam. Jag gillar inte schackrutet, det är inte min grej. Vissa gillar det, jag tycker inte om det. Vad är det här för någonting? Ingen aning. Men du får badkar, jobbet att byta badkaret med tanke på att det är helt inbyggt, men ja, jag vill inte stoppa ner handen där. Ja, nej, men det är ju som en liten herrgård typ. Jag tycker det är ett sjukt coolt hus. Absolut, det är lite att renovera, men vill man bo i liksom den här delen av så här, vill man bo i ett litet samhälle i Skåne, ja, då hade det absolut varit på min radar. Jag hade kunnat tänka mig att köpa detta och fixa till det. Jag tror det kunde bli sjukt fett. Men det är steg som inte passar alla. Vi går vidare till nästa objekt och hamnar då i Torsby kommun. Steningevägen 17, 300 kvadratmeter för 3 miljoner kronor. Och för den som inte vet var Torsby ligger kan jag meddela att det är nästan norska gränsen. Så ingen superlocation. Sorry ni som bor där, men det är inte en... Jag är för att man gillar liksom Norge och natur och sånt. Kanske det är nice, jag vet inte. Då kan vi i alla fall köpa det här jättehuset. Nej, det är trevligt ut på utsidan. Ja, men det här kanske inte är det roligaste. Jag vet inte, det är ju massa sprucken typ asfalt eller whatever. Men du får
små lador. Här är en. Här är en annan. Ombyggd till garage. Det finns massa plats. Vi kommer in i vad jag antar är hallen. Och jag ser trappor är det. Det är trappa upp, trappa upp. Jag antar trappan är eller något. För här är det bara ett hål. Det är mycket hallspace. Jag vet inte riktigt vad man ska fylla den här ytan med. Typ honest. Men det, ja, du kan ju ha en liten sittyta eller något. Jag vet inte varför man vill sitta i hallen. Men det kan du ha då en eldstad. En toalett som renoverades någon gång typ 2003 kanske. Vi har ett vardagsrum. Så en 1800-tals vagn. Det är lustigt inrätt måste jag säga. För här är liksom, det är inga mattor för det första. Det är väldigt mycket på golv. Sen har vi en liten sittyta här man kan sitta och stirra på varandra. Vi har ett litet köksbord här borta. Det är de hade behövt fylla ut rummet mer, känner jag spontant. Oj, pizzeria. Vi har liksom valvet, vi har det fönstret och vi har det här liksom teglet eller whatever. Det skriker verkligen småstadspizzeria, det ska jag ändå säga. Not a favorite, det funkar absolut inte med den här tapeten heller. Oh, vi har någons saloon. Jo då, så att huvud har vi. Ja, det är så jävligt. Det är ju någon som ändå har försökt, vilket jag uppskattar. Men det är ju väldigt halvhjärtat. Du säljer inte riktigt. Riktigt cowboy-känslan, jag ska inte ljuga. Du är med och har liksom fårskallar eller vad fan det är för någonting på vägen. Men nej, det hade också varit bättre om du tog alla spritflaskor och bara samlade dem på typ en sån hylla så det ser mycket ut. Och så ljussatte du lite nice. Kanske gjorde vägarna så här typ vinröda eller någonting. Mörkgröna, jag vet inte. Det hade kunnat kännas som en saloon, men de har misslyckats i min mening. Jag har kök som inte heller har renoverats på länge, säger jag. Gris. Fin spis dock. Så en ding-dong klocka. Jo, det är många olika stilar här inne, känner jag. Jag menar, tapeten och den här kanten funkar inte riktigt med golvet, som inte riktigt funkar med det här heller. Jag menar, det är absolut inte skarret på något sätt, men man kanske vill renovera ändå. Oh, vi har spa. Titta, ja. Känns också 2003. Vi har bastu, bubbelbad. Nice. Vänta, dubbelbastu. Jag vet inte riktigt varför man skulle behöva två bastus i ett hus. Alltså, när skulle man vilja dela upp sig och basta i två olika? Är det så män och kvinnor då kanske? Jag vet inte, vilka jag kläder på, jag vet inte. Men absolut. Oh, ett deppet vardagsrum har vi här, ja. Sitta i den, lukta fejs. Alltså, Det är på så här små tavlor på så. Det var stora tavlor. Alltså så här, där man ska ställa tavlor på. Sådana som är tavellistor. Nej, oj, nej du. Jag gillar inte den tapeten. Golvet är fine, men gillar inte tapeten. Det här rummet är väl mer okej, men åter, den sån här list. Varför sätter man upp dig? Varför sätter man upp den? Nu har man ändå tittat på den här jävla listan. Bara den blir snygg. Den är inte nödvändigtvis skitful, men den är inte så här, varför ska du ha något som ser så här asiatiskt inspirerat ut i det här rummet? I don't get it. Det såg också ut som att man har köpt typ all inredning på Rusta. Oh, det var den deppigaste gaminghörnan jag sett. Shit. Jo, men här kan man sitta. Inne i garderob. Utan fönster eller något. Titta på den. Drömma sig bort. Det är många badrum här nu. Alla har en stark känsla av 2003. Oh, vi har en till bar. Vad är det här för någonting? Det här ser ut som en sån man har på kafé och med mackor i. What is that? Ja, det finns ju olika. Här är också väggmålning. Men det finns ju olika typer av väggmålningar får man ju säga. Inte lika fond av denna. Nej, det här känns också jävla deppet. Det känns som en riktigt dålig ungdomsgård. Biljardrummet! Ja, vad det hobbyrum. Det här känns som någon sån här riktig fritidslokal här också. Plastmatta och sån lysrörsbelysning. Definitionen av nys. Vad är det? Ni har inte en bastu till väl? Nej, vet inte fan. I don't know what this is. Jag ser någon metallgrejer, men japp. Japp. Här kan man bo. Ja, vad jävlar vad här var sängar du. Här kan man sitta i pensionärsmöblerna. Love. Ett t-shirt. Är det någon liten sån del man hyr ut? Man kan ha en liten Airbnb-avdelning som man liksom drar in lite cash på. Här har vi något rum. Det här hade kunnat bli en trevlig ateljé dock med så här mycket fönster. Tänk att stå här och måla eller hålla på med något kul. A creative space. Jag kan säga det framför mig. Ah, nej, jag måste ändå säga, du får en jäkla massa hus för pengarna. Massa rum, naturnära. Visst, du kanske måste renovera lite, men det är absolut ingen katastrof. Jag skulle ändå säga ett värt köp för sina 7600 kronor per kvadratmeter. Men jag har mer objekt. Du kan väl flytta hit istället. Stationsvägen 16 i Ronneby. 316 kvadratmeter för 2,5 miljoner kronor. Det är alltså strax under 8000 kronor per kvadrat. Då kan du köpa det här huset. Och vi börjar i köket. Helt okej. Gillar inte golvet. Det ser ut som en plastmatta, men jag kan säga på att det är klinko, men ja, och sen det här passar inte ihop med tapeten och det passar inte ihop med de här luckorna heller. Allting är lite mishmashigt. Jag gillar inte att det är såna guldiga handtag. Det känns som att de har försökt mixa för många stilar och det har inte blivit bra. Men byt ut handtagen, måla om väggen så tror jag det blir väldigt mycket bättre. Vi har något allrum med
någon trevlig mintgrön på väggarna. Kakelugn. Du får ett uterum med en eldstad som skriker ho ho ho, här kommer tomten. Fattar ni vad jag menar med det? Det är riktigt sån här tomten kommer ner och lämnar sina julklappar vibe. Den är också lite konstigt placerad, liksom kloss in till väggen. Men ja, intensiv hall. Det är för mycket mönster, jag gillar inte detta heller. Det är för mycket mönster på väggen och mönster på golvet. Det blir too much. Men återigen, det är lätt att göra någonting åt. Måla över skiten bara eller tappa sig om eller vad man nu gör. Du får en klaustrofobisk liten beige toalett. Oh, det är dubbla kakelugnar. Det är kakelugn här och kakelugn här. Och en riktigt ful skinnfotölj. Oh, den ser så smooth och brun ut. En liten lady. Oj, eller är hon ja, om du undrar. Mycket bilder på the lady. Oh, det var ett deppigt sovrum. Här har man också låst in. Ingen ska komma in i min låda här. Det var deppiga möbler, deppigt golv, deppiga väggar. Det är liksom en färg som typ knappt är en färg. Oj, här har vi något. Nej, inte den där. Det är inte där uppe. Jag gillar ändå golvet, men det är den här möbeln gillar det inte. Men du får bubbelbad. Trångt. Men du har bubbelbad, men ändå. Sådana här badkar är ju också för jävla. Det är ju skönt att bada idag, men de är ju för jävla fula alltså. Vanliga badkar är ju så mycket snyggare. Men du får bastu, det är ett litet hemmaspa här. Bubbelbad, bastu. Nej. Nej. Var ligger du där? Mår piss. Oj. Har vi någon församlingslokal, ja. Man ska ha sitt lilla, ett litet möte. Vad ett märkligt rum. När har de suttit här inne? Vid det här minimala bordet. Den frågan kan man ställa sig om det här rummet också. Oj, här var det träpaneler. Träpanel och heltäckningsmatta, ja. Jesus Christ. Det är som att jag är i en timmerstuga. Jo då. Det är man vill låtsas att man är på semester. Kan man gå upp hit? Nu känns det som att vi tittar på bilder från ett dåligt Airbnb i typ London eller någonting. Vad fan är det här för depp? What is this? Det här behöver renoveras nu. Det här känns... Nej, nej, nej. Hur reste vi helt plötsligt 60 år bakåt i tiden? Oj, här är någon annan vibe. Men kom ner, ja. Aha. Nej, de... Det tyckte någon blev bra dig. Japp. Intressant färgval. Bakom den dörren är något annat rum. Helvete vad rum du får. What is that? Är det här garderob eller är det liksom... Typ ett kassavalv? Ja, det vet jag inte. Vad är det som händer? Vad är det här för rum? Det här ser som en konstig sån företagslokal bara. Visst fan är det här kassaskåp, eller? Så jävligt märkligt ut. Ja, men det kanske du kan hyra ut eller något, jag vet inte. Du fick mycket yta, men det är nog ändå... Pass för mig, tror jag. Men vi fortsätter. Vi är tillbaka i Skåne i Sjöbo kommun. Järnvägsgatan 2. 319 kvadratmeter. För 2,5 miljoner kronor. Och man ser ju direkt, det är spiraltrappa. Trevligt. Det är space, ja. I hallen, det var konstigt. Det är då det här huset du får. Jag vet inte vad det har varit innan, om det har varit typ en skola eller om det har varit något stationshus. Eller det ser ut som någonting sånt. Stationshus, absolut. Lövesta. Coolt ändå. Bo i stationshus. Då kanske mindre kul att ha det här som ett av sina rum. Jag vet inte, det är kallt om fötterna. Man får skaffa sig ett par riktigt bra innetofflor. Det här måste jag ha drivit som något café eller något skit, antar jag. Åh jävlar, du får mig pizzaugne! Fan, fredagarna är räddade! Jag står här med din sån. Det här har dock upplevt ett jävligt trevligt kök. Man kanske vill öppna upp sån här disken liksom inte är där. Men förutom det, åh jävlar, bankvalv! Ja, då kan man låsa in sina värdesaker. Jag vet inte vad man låser in där inne. Varför är den i köket? Konstigt. Eww! Handikappsanpassad toalett. Trevligt badrum. Vi kommer upp på övervåningen och har en liten kamin. Jag har en liten vask tydligen i vad som kommer vara ditt, vad jag antar är vardagsrum. Jag är. Händer något, ja. Shit, det är riktigt såhär liksom restaurangkök du får. Men fy fan vad coolt. Man hade ju ändå älskat att ha ett restaurangkök. Nu är jag väl inte så bra på att laga mat kanske. Man hade kanske gått all in om man hade ett sånt här kök. Här kan man sitta, chilla. Här är något litet hus, ja. Ah, ristorante. Jo då. Välkommen till Simon Lusetti ristorante, du. Vad har jag i det här huset? Har man målat små liksom wannabe Banksy-bilder? Ja, du får vanligt kök också, men det behöver jag inte. Jag kör på restaurangköket. Och sen är det bara massa stora rum. Det är ett hem som kanske behöver lite kärlek, för det är ju lite så här kallt och kallt. Det känns inte riktigt anpassat för att bo i, möjligtvis på de här, på övervåningen, de här tomma ytorna då. Men förutom det hade kunnat bli sjukt fett ändå. Vi ska få fortsätta vidare till Söderhamn, Fabriksvägen 7. Vi har 384 kvadratmeter för 1 250 000 kronor. Vilket lämnar oss på ett kvadratmeterpris på lite drygt 3 000 kronor. Då kan du köpa det här församlingshemmet. Det är Jesus Kristus. Det är parkering. Det är ju ändå coolt att köpa något sånt här. Sen, jag vet inte, jag kanske plockar ner skylten kristen gemenskap. Det kanske inte är min vibe. Lysrörslamporna och plastmattan är inte riktigt min vibe heller, to be honest. Ooh, rött. Den.
Mer Jesus. Intensivt. Vi kommer in här. Det här kan ju bli ditt vardagsrum. Jag vet inte om du vill ha kvar jättekorset på väggen eller inte, men det kanske skulle kunna bli coolt. Man kanske inte vill ha kvar de här heller. Det är antagligen bra för liksom ljudakustiken, men jag vet inte hur snyggt det är att ha de här i taket. Det har ju absolut känslan av så här företagslokal ju. Det är ju som sagt plastmattan och de här lysrörsbelysningen och det känns väldigt kommunalt. Det har liksom en nödutgångsskylt. Men jag tror ändå hade man bytt ut golvet med lite roligare färg på väggen och så här, bytt ut de här. Då är vi hemma alltså. Oh, du får ett eget dagis. Vad är det då? Vad är det än? Nej. Som sagt, mycket att fixa om man inte älskar plastmattor och liksom känslan av lasarett. För lekplats! Och jävlar, tänk vad sjukt att ha det här som sin trädgård. Fan, har man barn så kommer de ju älska en. Det är liksom små stugor och det är sån och det är, ja. Gungor och sån klättergrej och hela skiten. Ja, ändå en fet byggnad för 1,2 miljoner kronor. Det måste jag fan ändå säga. Och vill du ha ännu mer yta? Ja, då kan du flytta till Storgatan 21 i Tingsryds kommun. Där får du nämligen 681 kvadratmeter för 2 miljoner kronor. Det lämnas på kvadratmeterpris på 2900 spänn. Inte en supercharmig byggnad utifrån. Det kan man väl inte säga. Det ser också ut som det är flera byggnader, men jag tror att du får hela den här skiten. Du har också liksom folktandvården. Är det i din byggnad? Jag vet inte, men du får väntrum. Tänk att bo så här. Du kommer liksom in, hänger din jacka här. Ja, och det är verkligen så här kontorstak och plastmatta, men det, man kan renovera. Det här kan bli liksom din hall med handikapptoalett, vanlig toalett. Så en dörr som öppnas automatiskt. Alltså, vem fan vill inte ha det? Fy fan vad det är. Jo, du får tandläkarmottagning på köpet. Det här, kommer de plocka bort det här när de liksom, när tandläkaren, när jag köper detta, kommer tandläkaren på köpet då? Eller kan jag liksom kicka ut dem, vad så här, ut? Och fråga två, tar de med sin skit? Eller får jag det här också? Ingår det här i köpet? Det ska inte ingå i köpet, för jag ska inte hålla på och fixa tänder på folk. Det vet jag inte hur jag gör. Jävligt stökigt hos sådana här tandläkare. Jag hade inte litat på att de här ska fixa mina tänder. Fan, ligger pärmar på golvet. Den här bilden tandläkaren sätter upp i taket, den tröstar ju fan ingen alltså. Den gör noll för en när man ligger där och mår piss. Ja, nej, det finns ju en viss Dr. Mengele-vibe när man vill ha det här i sitt hem. Men om du är en tandläkare på riktigt, då är det ju topp. Har ju svinnära till jobbet uppenbarligen. Jag menar, det här är ju för fan tredje tandläkarrummet vi kommer till. Och så en röntgenapparat. Finns det några vanliga rum i det här hemmet? Eller sover jag på den britsen? Oj, kommunalt. Ja, jo, men vi har något fikarum för de anställda. Det deppet ut. Något annat. Oj, här var det trångt. Här har man tryckt in fåtöljer så att det står härliga till. Oj, här är någon jättelokal. Jag vet inte. Är tanken att jag ska hyra ut det här kanske till folk? Jag bor i en liten del och sen hyr jag ut resten. Fan, jävla bra sätt att betala av sitt lån på. Men jag tänker man kan liksom sätta av en avdelning till att bo i. Och så hyr du ut det här till liksom tandläkare och någon liten butik och skit. Du kommer ju ha betalt av det där lånet på nolltid. Helvete vad det ser ut i det här rummet. Trångt. Hur öppnar jag den luckan när toaletten står där? Det känns som det blir svårt. Men det finns ju dusch. Det är så stort hål i väggen, men... Oh, bankvalv! Fan vad man får bankvalv i de här husen. När ska jag stänga in saker här? Vad ska jag stänga in här? Här är någons barnrum. Okej, det är alltså någon som bor i det här huset. Eller vad är detta annars? Jo då, det är någon som har haft det så. Någon har hört ut till tandläkaren och så bor de i en annan del. Genius! Absolut, det är det roligaste hemmet man har sett. Vad är det där för något? Men som sagt, du kommer kunna betala av ditt lån jävligt snabbt. Jag vet inte vad jag känner för svarta dörrar. Eller jo, det vet jag visst. Tveksamhet. Men ett helt okej kök ändå. Alltså, ja, men helt klart värt pengarna skulle jag säga. Men vi fortsätter till objektet som har det lägsta kvadratmeterpriset i dagens video. Vi pratar 300 000 kronor för 445 kvadratmeter. Det är ett kvadratmeterpris på 660 spänn. Alltså, det är galet. Sen, absolut, det ser också ut som ett spökhus. Stark spökhusaura. Är det vad händer här? Man vet ju om att här har ju någon dött. Du bor också extremt nära kyrkan, så det är mycket ding-dong så att säga. Vi kommer in i hallen och det är... Ja, det känns ju inte mindre spökhus som jag säger så. Man vill inte vara själva på natten. Men du får sån! Som du kan åka upp för trappen med. Det är handikappsanpassat. Det är ändå bra. Här kan du ha ditt vardagsrum. Ja, det ser obehagligt ut. Jag håller med. Men du får så en utrymningsskylt. Mer yta. Man är alltså, som sagt, man vill ju inte vara här ensam på kvällen. Alltså, fy fan. Ah, vad läskigt. Jag vet inte om det är att bara bilderna är jävligt dåliga. men det är ju inte en inbjudande känsla. Ett till bankvalv. Hur kan alla hus vi tittat på haft ett bankvalv? Är det en grej?
Har hus dig? Tydligen. Jo, men här kan du ju läka Norrmalmstorgsdramat om du vill. Varför inte? Ja, nej, men det är billigt, men man känner sig ju inte superinspirerad. Det kan jag ju inte säga. Det krävs ju absolut lite renovering. Men det kan säkert bli... Alltså, hade man lagt lite pengar att renovera, för jag menar du köper det för 300 000, så att du har ju absolut råd att renovera. Hade man fixat till det så kan det nog ändå bli ganska nice. Men jag kan ändå säga potentialen i det här rummet. Det är lite märkligt med de här väggarna. Jag vet inte riktigt varför man har satt upp, men visst. Jag gillar valet av trä. Alltid något. Som en banklokal från 65. Men förutom det rummet så känns det absolut skräckfilm. Ja, nej, det är nog, det är lite för mycket jobb för mig. Jag passar nog på denna, tror jag. Men du kanske tycker det är nice. I don't know. Men nu är vi framme vid dagens sista objekt, vilket också är det största huset du kan köpa för under 2,5 miljoner kronor. Under 2 miljoner kronor till och med. Vi har nämligen Rönnåsvägen 3-14 A och B. 1040 kvadratmeter för 2 miljoner kronor. Det är mycket yta. Det är ett gult hus med vad som ser ut att vara en trevlig trädgård. Ställer mig tveksam till vad det som ligger här bak, men ja. Det är något lager eller industrilokal eller något skit, jag vet inte. Och vi börjar i köket, och jag ska väl säga att det är ju inte superspännande. Inget superspännande som händer på insidan. Det är blå väggar, det är grå plasma. Det är trådiga möbler och en deppig tavla. Den här korridoren är trevlig dock. Fint golv, standard vita väggar och sådär. Men det här gillar jag ändå. Vardagsrummet, återigen trevligt golv. Fontapeten, inte en favorit kanske, men det är lätt att göra någonting åt. Vi har ett sovrum som ser deppigt ut. Det är sparsamt inrätt, men tofflorna de fick vara kvar. Du kan ju basically öppna ett eget hotell när du har 1000 kvadratmeter att röra dig på. Har något annat sovrum, färglöst. Vi har badrummet, lux. Fine. Ingenting att säga om det egentligen. Det är varken bu eller bä. Det är så här, ja, det är fine. Ett annat kök. Alltså det är många sådana stora hus som har flera kök. Så jag antar tanken är att du ska kunna typ hyra ut delar av ditt hus. Men som sagt, perfekt för att betala av lånet. Man bor en del, hyr ut den andra. Självklart bor man ju i den fina delen då. Så hyr man ut en lite skarga till någon annan jävel som hjälper till att betala din amortering. Perfekt. Jag menar visst, de har lustig inredning här, men när man ser man förbi det, så skulle jag ändå säga att det är ett kåp. Jag menar vad fan, 1000 kvadratmeter för mindre pengar än vad liksom 18 kvadratmeter kostar i Stockholm innerstad. Det är ju sjukt. Sen kostar det också att värma upp det här huset och underhållet av något som är 1000 kvadratmeter. Det finns rätt mycket omkostnader där i och för sig, men som sagt, om man tänker bort den delen, kåp. Okej, vilket av de här husen var din favorit? Vilket tyckte var mest värt sina pengar? Let me know i kommentarerna. Jag skulle ju säga att jag personligen gillade det första huset bäst. Det må vara det minsta, men det var också det mest unika. Men som sagt, let me know vad du tyckte, så får du ta hand om varandra. Så ses vi när vi ses. Oi!